Hallå allihopa, EJO tillbaka här med en ny video. I denna så tänkte jag att vi skulle testa Biltemas oscillerande polermaskin. Den stora varianten här. Så har jag två olika polertrissor från Biltema också. En halvhård och en mjuk. Tänkte att jag skulle köra en testpanel på den här röda skåpbilen här. Och gå igenom användarupplevelsen med Biltemas polermaskin och göra en liten recension med den. Kommer också prata lite grann om hur den är jämfört med andra polermaskiner som är lite dyrare. Så ja, då kör vi igång här. I paketet finner vi förutom polermaskinen en användarmanual. En liten insektsnyckel. Två styckna handtag som jag faktiskt aldrig har använt. Varför kommer vi få se snart. Och sen har vi två utbyteskål. Sladden är ganska lång med sina 5 meter som jag mätte upp här. Och det är fullt tillräckligt för att det inte ska bli något störande moment där. Man kan ju gå in på Biltemas hemsida och läsa om alla specifikationer, men vi kan ta lite grundläggande snabbt här nu. Effekten ligger på 950 watt. Det är en 150 mm stödrondell, så det är 150 mm polerhätter som passar där. Det motsvarar ungefär 6 tum. Det passar också väldigt bra på den här maskinen. Varvtalet kan man justera mellan 2000 och 4800 varv. Och det excentriska slaget ligger på 21 mm. Vilket gör för en ganska säker polering. En annan grej jag tänkte ta upp som jag märkte här är att det står på hemsidan och i användarmanualen att det är en 5/16 gänga. Men i själva fallet så är det en helt vanlig standard M8-gänga som ni kan se här när jag testar att skruva på en M8-mutter på axeltappgängan. Så Biltemas mindre stödrondeller på 5/16 passar alltså inte. Och innan vi sätter igång och polera här så avfettar jag självklart panelerna som jag kommer polera med en kallavfettning för att börja lösa upp asfaltsfläckarna. Sedan kommer jag gå på med en flygrostborttagare för att få bort ännu mer infästa partiklar och så vidare. Efter det har fått göra sitt jobb så schamponerar jag. Såklart. Och efter det så tar jag och lerar panelen här med en sån här claybar för att få bort allra sista och få en helt fin slät yta som är 100% ren. Och det är ett väldigt viktigt steg innan polering så att man inte får massa skräp på polerhättan helt enkelt. Jag kommer inte gå in så där super mycket på detaljerna för det här är ju trots allt bara en video om själva polermaskinen så jag kommer inte gå in så jättetekniskt på alla moment. Men om ni skulle vilja ha en video på det så kan ni skriva i kommentarer. Ni skulle vilja ha en guide till hur man polerar en bil. Och som ni ser där så var det ganska repigt på panelerna. Bra ljus är ju ett måste när man polerar för att verkligen se vad man jobbar med. Och för att börja polera här så börjar jag med deras medelhårda polerhätta tillsammans med compound eller rubbing som man kan kalla det från Menserna. Och jag använder det i stort sett bara polerprodukter från Menserna för att jag är så himla nöjd med dem. Man hade ju även kunnat använda en ullhätta men jag tror nog det hade varit en lite för aggressiv kombination så den här medelhårda tillsammans med compoundrubbingen vart en perfekt kombination för att få bort reporna som var på panelen här. Som jag sa tidigare i videon så har jag ju inte använt de här två handtagen som följde med i paketet.
Och anledningen till det är för att den här knölen längst fram på polermaskinen är gummiklädd. Och jag tycker helt enkelt att det är skönare att bara hålla på den. Tycker det är lättare att kontrollera maskinen på det sättet. Och hur är användarupplevelsen med den här maskinen då? Jo, som man kanske kan förvänta sig så är den inte den mest sofistikerade maskinen. Den låter en hel del och skakar och vibrerar gör den också. Den är ju absolut inte lika fin som de här dyrare maskinerna från Italien till exempel. Men det är ju helt att vänta sig egentligen. Priset på den här går ju inte ens att jämföra med de dyrare maskinerna. De kan ju kosta 5, 6, 7 gånger mer än vad den här gör. Och som ni kommer se lite senare fram i videon så är det fullt möjligt att uppnå väldigt bra resultat med den. Och efter ungefär 3 pass med rubbingen så är vi klara här. Men som vi kan se så finns det fortfarande mycket haze, som man kallar det, på panelen från själva rubbingen. Och det får vi bort genom att använda en finare polish tillsammans med en mjukare polerhetta. De gröna polerhettorna från Biltema är mjukare och de blåa är medelhårda. Och den här finare kombinationen kommer få bort den där hazen som efterlämnades av compounden. Och vi kommer få en hög glans på panelen. Den har en digital display med variabelt varvtal här. Inte steglöst variabelt utan det är stegvis som ni kan se där. Mellan 2000 och 4800 varv. Jag har dock aldrig behövt använda maxvarv hittills. Så varvtalet enligt mig är fullt tillräckligt. Tycker det är ganska schysst med en digital display. Många andra polermaskiner har ju en manuell analog justeringsratt. Det är väl en lite utav en smaksak egentligen, men jag tycker att man får känslan av att det är en dyrare produkt när det är en digital display. Men det kanske bara är jag. Nu ska jag inte prata något mer ett tag här framöver, så jag tänkte bara att ni skulle få se själva ett tag nu hur maskinen arbetar. Så jag tänker inte ha någon musik här eller någonting, utan volymen kommer vara precis som den var när jag spelade in det. Så får ni bilda er en egen uppfattning här i ungefär 30 sekunder. Som ni kan se här så har vi i stort sett en helt perfekt finish. Och bara för att bevisa det, att det inte är något polermedel som täpper igen reporna, så sprayar jag på isopropanollösning och torkar rent här. Och vi har fortfarande en perfekt finish. Och de här medlen innehåller inga fillers heller. Så det man ser när man har polerat färdigt panelen är så det kommer se ut också. Även när man torkar rent med alkohol. Som ni ser där. Inga repor kvar, en hög glans. Kommer vi jämföra här med den andra panelen så ser ni vilken skillnad det blir. Så ni får dra era egna slutsatser här med hjälp av de här före- och efterbilderna. Så, vad kan vi säga om den här polermaskinen från Biltema nu då? Jo, tycker att den är väldigt potent med tanke på vad den kostar. Den är ju extremt mycket billigare än om man jämför med till exempel Rupes eller Flex-maskinerna som är top of the line, eller vad man ska säga, som många av proffsen där ute använder.
Tycker att ergonomin när man håller i den och så är helt okej. Okay. Väger ju 3 kilo, vilket är ganska lagom skulle jag vilja säga. Den låter ju väldigt mycket och den skakar en hel del. Men som sagt, den är ju väldigt billig, så det är klart man inte kan förvänta sig att den är lika mjuk som en Rupes, en italiensk Rupes-maskin. Men om man inte polerar bilar dagarna i ända, så tycker jag ändå att det här kan vara ett vettigt alternativ. Men visst, efter en hel bil när man är klar så verkar det en hel del i handlederna efter att man har hållit på. Och fingrarna kan kännas lite kittliga av allt vibrerande. Men jag polerar inte särskilt ofta faktiskt. Det blir kanske en eller två gånger per år, kanske 3. Än så länge klarar jag mig bara med den här maskinen. Jag känner inte att jag behöver köpa någonting dyrare i dagsläget. Jag har ju testat en Rupes förut. Och jag känner inte att den kostnaden är rättfärdigad. Så ja, helt klart en potent produkt som jag tycker kan vara värd att köpa. Den får tummen upp av mig, ni såg ju resultatet. Det går ju definitivt att få till ett professionellt resultat med en sån här maskin. Så ja, jag rekommenderar faktiskt den. Så tack för mig hörni, det här var allt för den här gången. Tack så jättemycket att ni kollade, hoppas att ni tycker om den här videon. Lämna gärna en tumme upp och prenumerera om ni inte har gjort det än, så ses vi nästa gång. Ha det bra hörni, hej!